Idag, kära vänner, så känner vi att det är dags att gå tillbaka till våra rötter. Vi ska då ta och skapa någonting konstigt och skapa konstiga saker. Och vad ska vi göra idag då, Doran Dorito? Vi ska röka konstiga saker. Och med oss idag har vi då Carnyboy! Jag är här för att äta, det är därför jag är här. Helt ärligt, jag ska äta allt. Fast grejen är ju att han vet inte riktigt vad vi ska röka, för vi är trots allt Let's Feast. Vi kan inte röka de vanliga liksom sakerna. Så vad ska vi helt enkelt ta och röka idag då, Doran? Du kan ta gå bort och visa lite. Ja, men är det något äckligt? Sluta! Nej. Ingen fisk. En. Och två. Och tjoho! Ska vi ta och gå igenom lite sakvis vad vi har för någonting då, Doran? Ja, vi har en ananas. Och så har vi garlic. Alltså kolla, allvarligt talat, det här är en vitlök. Fattar ni hur stor den är, eller? Alltså den är helt sjuk, men rökt vitlök, kan det vara gott? Var den där stor? Alltså det här är ju inte klyftor, det här är en vitlök. Vanliga klyftor brukar vara så här stora. Och då brukar du käka så här stora vitlökar, eller? Ja, alltså typ som är så här stora. Nej, jävla stockholmare snackar skit. Vad har vi mer än Doran? Sen har vi broccoli. Ja, broccoli, rökt broccoli, är det gott? Nej, men ni kan ju inte förstöra ryggbiff. Det här är jättegott. Jo, men det kanske är ännu godare rökt. Nej, men nej. Jo. Nu blir jag ledsen. Nej. Ja, men så ryggbiff. Vad mer har vi då? Vi har halloumi. Jag har ju hört att man kan röka ost, men frågan är, blir det gott? Ja, säkert jättegott. Jag har ingen aning. Och så har vi falukorven. Det har jag faktiskt hört ska vara gott, men det låter väldigt konstigt. Det låter jättekonstigt, vadå rökt falukorv? Ja, men exakt. Rökt... Banana banana. Så vad hon sa. Banana banana. Kan det vara gott? Jag har ingen aning. Och så har vi salmon. Ja, men klassisk rökt lax liksom. Ja, vi har ju trots allt köpt en ny rök här som vi måste testa liksom. Och då tänker vi, då testar vi det. Och så har vi ju lite mer kött. Ja, fläskkotlett liksom, gris. Mm. Går det att röka? Oj. Yes. Grisen. Och så har vi ju då muffins. Muffins. Är det du som har varit här och nafsat eller? Jag köpte för några dagar sedan exakt allting vi behöver. Och idag när vi då ska spela in så kommer jag då fram. Och Kataleja eller Jason har minsann varit i farten. Kan till och med ha varit farmor. Ja, det är inte jag. Ja, nej, inte du. Nej. Men nu till the grand finale. Vad ska vi röka för någonting? Konrads favorit. Vadå, svamp eller vadå? Nej. Ta och läs. Sniglar? Ja, det är genuint riktiga sniglar i en konservburk. Varför finns det här i butiken? Ja, men det kanske är jättegott. Nej, alltså det här, vi har faktiskt köpt den här på Ica. Så den finns att köpa på Ica liksom. Och ja, det är då riktiga inlagda sniglar. Jag tänker det kanske blir jättegott. Men där har vi då alla grejerna vi då ska ta och röka idag i våra fina, fina nya rök här. Jag har ingen aning om hur man röker. Jag har aldrig rökt i hela mitt liv. Men det är tydligen någon skål som man fyller med något träspån. Och sen så ska du typ rökas. Carnyboy, har du rökt någonting tidigare? Tänkte jag säga. Nej, så kan du inte säga. Det var en pip. Har du rökt någonting innan? Ja, det har jag faktiskt. Har du det? Vad har du rökt något? Ja, men vi har ju rökt. Vi testade ju en gång när vi bodde på landet. Då byggde ju du en rök. Det här var liksom mina tidigare MacGyver-år. Tog jag en stor tunna och liksom typ byggde någon rök. Men jag hade ingen så här sågspån. Nej. Så jag gick till svärmor och såg ner hennes enrisbuske. Och körde. Och det smakade skit. Ja, jag vågade inte äta för att det var Christian som hade gjort det. Allt spån ligger nu och puttrar. Kolen är igång. Vi har fixat hela middagen här. Vad tycker du ska bli godast? Det är ju, här är ju en charkbricka, så det är ju... Jag vet inte vad hon vill. Hon sitter och piper. Ja, hon vill ha det där som är på bordet. Nej, jag tror inte hon vill vara hos dig. Kolla! Hon skakar, stackars dig. Mycket möjligt. Vad tror du ska bli godast? Ryggbiffen, helt klart. Lätt. Inte sniglarna då? Jag tror så här. Det kommer vara slimigt, men det kan vara jävligt gott också. Kan du göra så här, vi tar och öppnar och så kan du visa lite hur de ser ut då? Varför får jag alltid de här dumma grejerna alltså? Ska jag lukta, dra en liten sniff.
luktar inte så farligt. Alltså konsistensen är lite som kyckling typ. Nej men sluta. Nej men usch. Det här ser inte alls aptitligt ut. Vad är det för något? Det ser ut som musslor typ. Sniglar. Det är riktiga sniglar. Alltså. Kolla här. Jag kan ta och visa lite så ni ser att det verkligen är genuina sniglar. Som ser ut lite som, ja vad ska man säga? De som vet, de vet, påminner lite om, ja vad ska man säga, höna. Jag tänker så här, vi har två stycken olika lager där vi då kan röka. Vi tar och börjar med att lägga själva ryggbiffen längst ner. Och själva konceptet är ju då att här inne har vi då alspån. Alspånet ligger i vatten som blir uppvärmt, skapar ånga. Och ja, där blir det liksom rökt. Jag kan knappt prata så mycket som det bara saftas i munnen, hör du det? Det är en jävla tsunami i käften. Så vi tar och lägger på det här. Det här ska ju då vara tillagat ganska långsamt. Så jag tar... Jag kan ta ganska mycket saker här nere. Det viktigaste här är att det liksom inte går emot varandra. Men kommer det bli kokt istället för grillat? Eller? Ångat. Rök typ. Okej. Det är ju röken som kommer... Hur lång tid tar det då? Det beror helt på vad det är för någonting. Den här kan ta upp till 30-40 minuter. Medan torsk och eller så här, makrill och sill kanske tar 6 minuter liksom. Jag tror att det börjar bli färdigt. Så här ser det då ut. Och vi gjorde faktiskt bort oss lite i början. Vi fyllde upp hela den där tunnan där nere med rökflis med vatten. Och där tog det lite extra tid. Men det har börjat rika riktigt ordentligt. Och ooh, kolla! Bananen där ser ju liksom lite mindre glad ut om man säger så. Och köttbiten där, alltså den ser god ut. Då har vi då serverat upp allting här. Och Kataleja är med och provsmakar today. Ja, vågar. Du får smaka allting du känner att du vågar. Mm. Inte du Konrad, du måste smaka allt. Vad fan? Vad ska vi börja med då? Jag tänker ju muffinsen. Okej. Okay. Mm. Hur ser den ut då i konsistensen? Den är hård. Ja, den är lite hård faktiskt. Lite rostad liksom. Hur ser den ut när du skär? 4 stycken bitar. Oj, oj, oj. En rökt muffins. Har du någonsin hört talas om det, Doran Dorito? Nej. Inte jag heller. Är det gott? Jag har ingen aning. Åh, det luktar här alltså. Gör det? Mm. Conny boy? Tänka ju. Kataleja? Tack. Okej då, rökt muffins. Nu smakar vi. Mm. Mm. Den var god. Ja. Det var lite som krispig yta på den liksom. Ja. Vad säger Kataleja? Gott. Vad tycker Conny boy? Ja, gott. I betyg 4 av 5 skulle jag nog ge den där. 4 av 5, alltså det var gott, det var liksom lite rökig smak. 3. 3. 3 är också. 3, tannan. 5. 5, som vanligt då. Ska vi testa broccoli nu då? Mm. Ja. Vi käkar ju bara dem där uppe. Ja, jag tänker att vi gör så här. Okej då, rökt broccoli, nu kör vi 1, 2, 3. Nej. Det var inte lika gott. Nej. Vad säger du? 1 av 5. Vad tycker Konrad då? Väldigt torrt. Väldigt torrt, ja. Ja, det var inte så jättegod. Vad kör vi här nästa dag? Jag tänker du får välja. Mm. Banana. Orökt banan. Alltså den här vart läskig. Kolla, den är helt så här. Den är liksom, ja vad ska man säga? Väldigt lamslagen. Men hur ser det ut när vi skär i den då? Åh gud, vad mushy den var. Oh! Alltså kolla, jag kan inte säga att den ser speciellt aptitlig ut. Varsågod Conny. Vad har du gjort med den här? Vi har rökt bananen. Åh jävlar vad äcklig den såg ut. Kataleja. Kan man alltså, äta det här? Alltså det ser giftigt ut. Den ser rutten ut. Ska vi skippa den eller ska man köra? Vi kör. Okej då, rökt banan. 1, 2, 3. Åh fy fan. Va? Nej men va? Nej. Det där gick inte, jag spottade ut direkt alltså. Usch. Det där var inte gott. Tyckte du det var gott? Ja, men det är bra att du tycker, du är ärlig och att du liksom tycker själv vad du liksom känner. Och inte tar inspiration från oss dåliga förebilder som tycker det smakar skit. Men det var bra att Kataleja gillat. Ska vi köra din favorit nu, Doran? Ja, nu ska vi äta cheese! Ost. Rökt ost. Alltså det har jag hört att man kan röka, så det är ingenting konstigt. Mm, den var gooey, mushy. Hur vart den då? Alltså så här, konsistensmässigt så är det som så här grillad halloumi typ. Mm. Den vart ändå väldigt bra. Mm. Rökt halloumi. 1, 2, 3. Kör. Mm. Mm. Alltså det där var sjukt gott alltså. 5 av 5. Jag älskar ost alltså. 5 av 5. Tycker Konrad? Alltså jag har varit så hungrig hur länge som helst. Så det här var perfekt. Jag alltså det var asgott. Kataleja då.
Ben Ben gillar jättegod. Så, nu tänker jag att vi ska ta ananas. Den vart väldigt konstig, för den vart liksom... Den är torr. Alltså jättetorr, jätteskum. Men hur ser det ut när du skär in då? Oj, oj, oj. Ooh, saftig på insidan. I 3, 2, 1. Skål. Den var konstig. Alltså det var lite så här, utsidan smakade väl lite rökt. Men insidan smakar vanlig ananas. Nej, fan, det var gott alltså. Det var lite bittergott. Det var spännande. Ja. Katalera. Gott. Alltså rökigheten blev faktiskt kul på den här. Jag har inte känt det så mycket annat. Nej. Men här funkar det. Det är en eftersmak som är jävligt cool alltså. Då kör vi nästa sak. Och vi tänker att vi tar vitlöken nu. Den här är ju ganska stark, så Katalea får hoppa den, känner vi. Ja, kommer få ont i magen. Hur är... Oh, den var lite mjuk eller? Ja. Den är liksom inte lika knaprig som den är i vanliga fall. Brukar du käka rå vitlök eller? Ja. Va? Ja, på kött är det hur gott som helst att ha rå vitlök på. Jag måste säga att alltså, det ser ut som att röksmaken verkligen har trängt in hela vägen här. För den är mörkare mot vad den är annars. 1, 2, 3. Åh, starkt. Det var riktigt starkt. Vad säger Konrad? Det var starkt. Men det var en konstig eftersmak, känner jag. Tvålig. Ja, tvålig, diskmedelaktig. Det var inte gott alltså. Vi går genast över till nästa sak och nu tänker jag att vi tar laxen här. Ja, alltså den ser bra tillagad ut. Den ser god ut. Conny-boy, ska du köra nedräkning? 3, 2, 1. Skål! Skål! Det där borde du gilla. Alltså det smakar exakt som så här varmrökt lax. Alltså genuint, den var jättegod. Ja. Krädde sig lite sälta rakt i käften. Vad säger Katalea då? Rökt lax? Gott. Det var gott. Hur många poäng? 5 av 5. Det var bra. Nu går vi över till nästa sak då. Och det här var faktiskt, jag tror det var Johnny som tipsade om det. Rökt falukorv. Han sa att det skulle vara riktigt gott, men jag själv har aldrig testat det. Ska vi ta och skära och se hur den ser ut, Aran? Ja. Det är som kurva liksom. Som stekt kurva. Stekt falukorv. Ja. Men alltså den här ser ju ut och fått väldigt mycket smak. Ja. Men vad, hur säger du korv? Kurva. Kurva. Kurv. Ja, kurv. God kurv. Rökt falukorv. 1, 2, 3. Den var väldigt mjuk. Den var inte så köttig av sig. Vad säger du? Johnny är ett svin. Vad säger Konrad? Jag tycker nog det var gott, men det var annorlunda konsistens mot... Ja, exakt. Jag kan inte placera det. Lite mer slimy. Den var inte så köttig, men samtidigt så var det så här röksmak på. Och det gjorde faktiskt att det var gott. Men det var väl ingen mega hit, så jag tänker vi tar och går till nästa sak, som då är fläskkotlett. Frågan är hur den ser ut på insidan. Den är tillagad genom hela. Det är bra. Jag tänker, jag tar bort den här för det är snart, så gillar vi. Oink, oink som vi kallar det. Rökt fläskkotlett då. Kommer det att vara en hit? Ja, lite torr, men det är bra. Vill inte käka rågris. Katalea, varsågod. Tack. 3, 2, 1. Väldigt torr. Ja. Oh. Otroligt torr. Alltså det blir som fnöske i käften. Det är sågspån typ. Ja, lite. Men gud. Inte jätterökig smak skulle jag säga heller. Jag tycker inte smaka mycket alls. Hur mycket betyg? 1 av 5. Alltså det är godare att steka fläskkotletten skulle jag säga. Ja, 100%. 1-0 alltså. Men nu är det dags för vår näst sista rond och nu är det dags för ryggbiffen. Som jag måste säga, den vart sjukt fin. Men frågan är hur den ser ut på insidan. Kommer den att vara lika torr som fläskkotletten liksom? Det vet vi inte. Jag tänker att vi skär i mitten och ser. Här. För den är tjockast där. Kör vi då. Får vi se. Oj, oj, oj. Oh, väldigt well done skulle jag säga. Ja. Något torr kanske. Yes. Men det är första gången jag röker. Det kunde inte vara perfekt från första gången liksom. Är vi alla redo? Mm. Då kör vi då. 1, 2, 3. Åh. Oh, vad mört det vart. Man kan älgkött. Den här köttbiten skulle jag säga verkligen har tagit smak av röken. Det var dunne. Och det var inte segt. Jag förväntade mig liksom när den såg så här torr ut att det skulle vara väldigt seg. Men det var hur mör som helst. Vad säger du, Konrad? Ja, men det här är ju 5 av 5, 10 av 10. Alltså lätt, 5 av 5. Vad säger du, Katalea? Tyckte du om det? Mm, det var gott. Dora? Dunder. Jag ser 5 av 5. Men
Nu har vi då kommit till allas våran final. Cataleya, du måste inte smaka nu om du såklart inte vill. Men nu ska vi då testa rökt snigel. Och jag kan säga som så här, de är ganska torra, väldigt väldigt hårda och ja, väl tillagade i alla fall. Är du taggad? Supertaggad. Det här ska bli så. Nej men fan, så har han ens musla här i handen alltså. Okej, okay, jag tar den. Vilken ska jag ta? Jag känner jag tar den där. Det var läskigt. Okej, okay, får jag bara säga här nu. Min hund har ätit allt i köttform hittills, men inte den här. Var inte ens nära. Nej. Då är det inte bra. Nej, det är kanske jättegott. Tänk om vi hittar en ny delikatess liksom. Det här kanske är på alla svenskars midsommarbord nästa sommar. Det vet vi ju inte, vi måste helt enkelt testa. Okej då, rökta sniglar. Är vi redo? Nu kör vi, 3, 2, 1, kör! Åh! Min krakelé! Nej! Vilket as! Stoppa in då! Alltså? Alltså, min krakare, det första han gjorde bara... Var det hårt? Jätteäckligt var det. Tycker du var jätteäckligt? Jag ska vara helt ärlig nu, det smakar absolut ingenting. Jo, eftersmaken var väldigt fiskig. Känner jag nu. Ja. Var det inte gott med rökta sniglar? Det smakar typ ingenting och det ser äcklig konsistens. Smaka nu efteråt, det smakar så här fiskig eftersmak på något sätt. Alltså det var ingen hit. Vad tyckte Cataleya, många poäng? 1 poäng, men du var väldigt modig som prova måste jag säga. Nästan modigare än mamma där som försökte fuska lite. Det var inte gott. Men om ni vill att vi ska testa att röka fler saker, vad ska de göra då, Doran Dorito? Batumen upp knappen! Hej, hej, hej! Gå ner, bombatumen upp knappen! Glöm inte bort att spana in Konrad och Emmas kanal. Vi har lämnat länk till den i beskrivningen. För att det kommer snart komma väldigt, väldigt galna videos. Där vi då medverkar som ni verkligen inte vill missa. Så hörs vi helt enkelt i nästa video.